De politiska sirensångarnas kväden börjar skorra allt mer betänkligt. Vi tar ett exempel hur det låter en dag som den här. Igår tisdag hade Sydsvenskan en intressant till svenska översatt debattartikel av författaren och historikern Ian Boroma om Trump och USA. Från en position av mittenvänster hedrar han den del av republikanerna som kritiserar presidenten. Och de sägs göra det mindre moraliserande och mindre snobbigt än folk på vänsterkanten. Äkta konservativa brukar försvara det bestående. Det är ju konservera de vill. Därför upptäckte de snabbare än andra att Trump är inte en konservativ alls, utan en cynisk nedbrytare av normer, konventioner och kärnvärden. Och det är värt att komma ihåg, det finns ett annat USA och ett annat republikanskt parti än det Donald Trump och hans revolutionärer tagit över. Hans Wallmark nu under förmiddagen. Det är onsdag den 15 juli. Det är således dags för fredagsmys. Nej, onsdagsmyset. Och det här blir mysigt värre. För Wallmark och gänget har faktiskt tagit till sådana överord nu. Så nu får de svårt att klara sig ur det här, skulle man kunna säga. Och framgent så kommer vi kunna se hur det här spektaklet bara blir värre. Man kan lätt tänka sig så här också, att Wallmark har ju sagt återkommande några gånger då att det är svårt att veta vad man har han på det sättet. Att ja, det låter ju som sura druvor såklart alltså. Och men är det verkligen så då? Behöver det nödvändigtvis vara så? Om man är medveten om att det är ett sjukt system som bygger på en sjuk moral, som har en sjuk inneboende mekanisk funktion och så att säga egentligen inte representerar någonting som kan kallas friskt ur ett samhällsperspektiv. Vad innebär det här då egentligen för någonting, det han säger? Men som sagt, vi låter det vara osagt vad han egentligen menar i den här delen, för att det är trots allt så att ja, man befinner sig där man befinner sig av en anledning, och det har att göra med hur det här systemet fungerar. Och ja, möjligtvis finns det så att säga bra själar även i den svenska statsförvaltningen, även om det förefaller vara ganska låg risk eller chans till att det är så. Det är trots allt så att Stockholms byråkratin är gammal, och det vet vi ju så att säga av historiska skäl att här i Norden har i princip ingenting ändrat sig sedan stormaktstiden. Och ja, vad finns det egentligen att tillägga i den delen? Ja, det har bara blivit värre naturligtvis. Men nu så att säga, ja, går allting ihop till ett, och det är knappast möjligt att missa längre vad det här kommer att handla om på sluttampen. Och de flesta ser ju naturligtvis att det moderna kriget består till 80% av informationshantering, och den som kontrollerar, ja, informationsflödena kontrollerar alltså 80% av det kriget. Och sen kan man ju lägga till då att ja, en telekominfrastruktur för ett land, det är samma sak som landets centrala nervsystem. Och sen om vederbörande part dessutom sitter på kontrollen över då kraftförsörjningen, ja, då har vi vad vi har så att säga. Inte mycket att snacka om egentligen. I Sverige har vi då lyckats dölja det här, och den här framväxten av den här monumentala institutionaliserade korruptionen genom inte minst språkvården. Och det har till och med gått så långt, det vet inte så många om, att vi har alltså sedan 2008 ett begriplighetspris. Och ja, vi kan väl säga så här att det har åtminstone en gång delat ut till någon som har fått eller gått kurser och fått priser för ledarskap av familjen Wallenberg, och det är familjen Wallenbergs internationella ledarskapsutbildning då. Och ja, det är väl som det är med den saken helt enkelt. Och jorden slår nu in blickarna och ljuset från verkligheten på verklighetens scen. De riktar in sig på
en speciell företeelse. Att andra länder isolerar Sverige beror naturligtvis på att det här måste rätas ut ordentligt. Och att Hans Wallmark då, som vi läste upp här först i ingressen, säger en sån, eller säger såna här saker, det är naturligtvis ingenting som talar till hans fromma, att han håller på med de här, så att säga, insatserna för att förhindra strategiska uppköp av strategiskt viktiga bolag. Vilket å andra sidan skulle kunna vara en, så att säga, en cover-up också då. Men hur som helst, det är svårt att, det får stå osagt vad egentligen han håller på med. Det är i sådana fall så oerhört klumpigt att det är skämsigt, och han har inte så pjåkiga ögon på det sättet, alltså att han behöver vara rutten, det är helt säkert. Alltså, å andra sidan är det alltid så att det är de man misstar sig på, det är de man blir lurad av alltså. Det är de som spelar dummare än vad de är som lyckas lura en. Det är alltid så. Och bröd- och skådespelsindustrin här i Sverige, den är ju vad den är naturligtvis. Det är rena jävla skämtet alltihopa. Och i amerikanska sammanhang så har det gått så långt så att amerikanska såna här basketlegender ställer sig upp och säger att det här har med idrotten har spårat ur fullkomligt, och den har blivit någon form av bollträ. Det har varit så i alla mänsklighetens högre kulturer eller större kulturer, mer utvecklade kulturer, att, om man nu ska kalla det för det, vill säga att när de här kollapsar då, Rom eller vad man nu vill ha för något, jag vill säga, något paradigm att jämföra med, så har, då går ju så att säga drifterna, de mer primitiva drifterna kommer att verka mer styrande för det här, sån här kollapsen, det vill säga att det är de primitiva drifterna, så sex, mat och det här, och extrem materialism och det här, det är liksom sånt som ger sig till känna då innan så att säga en kollaps av ett system. Nu är det ju här dessutom grundat på så att säga en valutafinansiell eller monetär verklighet, det vill säga räntekostnaderna växt hela världen över huvudet och ligger där och kostar mer och mer och mer och mer, och allt mer pengar går åt till att försörja bara räntekostnaderna. Och det är naturligtvis, det måste fler kunna begripa, även om de sitter lite halvdåligt till och sitter i riksdagen. Men som sagt, än så länge håller vi nog fast vid att sitter man i horhuset Rosenbad, då har man en moralisk tvivelaktighet av religiösa proportioner, kan vi väl säga. Och det här med att försörja sig på handel med pengar, det är naturligtvis någonting som, att kärnan i det här skiten dessutom heter investor, som på engelska är då investerare. Ja, det är ju så dumt som det kan bli alltså. Och dessutom lever under devisan att verka utan att synas. Det är så att säga, det är föga seriöst helt enkelt, skulle man väl kunna säga. Och WHO-chefen, han tycker att det största hot vi står inför, det är inte själva viruset utan bristen på ledarskap och solidaritet globalt och nationellt. Till det ska man väl lägga då att WHO blir av med sin finansiering av den här Donald Trump, som Wallmark beskriver i så förklädande ordlag, av det skälet att han anser att det är en korrumperad skojarorganisation, och det gör han med all rätt naturligtvis. Och WHO-chefen, som så att säga ser ut att hålla med Wallmark i det här, hur det är med Wallmark, det lämnar ju som sagt där hem, men han ser i alla fall ut att hålla med Wallmark. Och det kan man väl säga så här då, om det här är en rutten struktur och de håller med varandra, så blir det ju inte så där jävla mycket bättre av att Sverige kliver i och finansierar upp WHO då genom SIDA, och SIDAs generaldirektör heter Karin Jämtin då. Hon hade en politisk sekreterare som hette Ulla Löfven en gång i tiden, som är gift med en Stefan som är statsminister och så vidare. Det här är ett litet gäng så. Ja. Och vi kan väl säga så här att WHO och FN står inför omvälvningar, och det är alldeles, alldeles säkert så. Och det måste finnas internationella tillsynsorgan för att internationell rätt ska kunna verka, och det måste finnas internationell rätt av det skälet, annars kommer inte internationell handel kunna fungera. Och internationell handel måste äga rum, dock inte i den omfattning som är idag. Det kan inte möjligen vara nödvändigt. Sådär. Och när det här kalaset kollapsar nu så här, som ett gammalt ruttet korthus som det är då
är det naturligtvis ser det ut som det ska vara coronan som ställer till det här. Det har vi förklarat nu några gånger och de flesta börjar förstå att det är inte så som är fallet. Det visar sig nämligen nu till exempel att när man obducerar de här människorna så hittar man inte ens infektionen i de inre organen då, och de dör av något annat än vad läkarna trodde när man obducerar de här, utan man dör som sagt med corona, man dör inte av corona. Och det här kommer naturligtvis att dras på i mycket större skala, och den djupa staten måste nu sprattla allt vad det går, och det har ju hänt inte så små saker så att säga sen vi körde fredagsmyset. Och vi kan väl säga så här att internetjättarna, de sitter där de sitter också, och Google har stämningar hängande över sig nu, och det är substantiella belopp, och det kommer bli lagstiftning i de här frågorna. Och det är väl ingen stor risk, kan vi säga så här, att den här lukrativa serververksamheten som finns i Sverige kommer att finnas kvar där i samma utsträckning. Det kan vi vara helt säkra på. Vi i Stockholm har naturligtvis både Stockholmssyndrom, eller vi i Sverige har Stockholmssyndrom och Stockholmsskola under här. Stockholmsbyråkratin då naturligtvis, och det här är någonting som har spritt sig över, sen stormaktstiden då, i en närmast ofattbar, eller på en närmast ofattbar skala då. Så långt så att den amerikanska presidenten säger att man måste ha utbildade barn, inte indoktrinerade barn. Det är ju det där med Wallmarks värderingar och så att säga moraliska åthäver. Det så att säga, sitter man tokigt till där snett ute, då blir det ju liksom inte bättre av att upprepa det, om man säger som så då. Och det är klart att utveckling är ju inte att konservera heller. Sen finns det naturligtvis kärnvärden, men just när det här man ser med kärnvärden och man så att säga hyllar konkurrens och utslagning då, för det är vad konkurrens är, då blir det lite tokigt. Det är ju inte så att de som blir utslagna först är de som har största kapaciteten att skärpa sig heller. Så är det ju inte heller, utan det kommer inte, så fungerar det inte, utan det kommer bli väldigt mycket så att säga sociala friktioner och så här, onödigt lidande på det här viset. Samhället måste vara en samfunktion, och jag är ganska säker på att de flesta människor börjar förstå det där nu, men det är ändå så att många tycker att men bara jag tjänar en hacka så är det ju ganska bra, och då gör det inte så mycket om andra lider lite. Vi kan väl säga så här att delar av det här i alla fall är ju, stora delar av det är naturligtvis spel, för det är liksom, man kan säga så här, det finns ingen geopolitisk strategisk signifikans på de här pedofilgrejerna, även om det är utpressningssammanhang. Det gör ju liksom ingen skillnad, det gör inte ens någon skillnad om man sätter CIA-chefen och FBI-chefen och så vidare i fängelse, för detta då, i fängelse då. Det kommer inte heller spela någon roll egentligen för utvecklingen nu, utan det är ju någonstans det här för att stilla massans blodtörst, och det är just den här blodtörsten som vi måste komma bort ifrån. Och givetvis är det ju så att makten odlar ju den här blodtörsten av just det skälet. Just de här primitiva drifterna och lustarna, alltså de primitiva känslorna, det är inte liksom eftertanken som styr i de fallen, utan det är liksom, det är mycket primitivt beteende. Och det i sin tur gör ju liksom att vi stannar kvar på platsen. Individen måste loss från de här bojorna helt enkelt för att samhället ska kunna komma vidare. Och det är naturligtvis ingenting som man är särskilt intresserad av. Och det är just därför som Donald Trump säger då att nej, vi måste ha utbildade alltså ungdomar, inte indoktrinerade. Det är det. Och man säger så här, för att bevara kärnvärden och så vidare, och det här som Wallmark ger sken av att han, om man nu vill eller inte vill, bevara då. Då kan man väl säga, då är väl indoktrinering det som är det som ligger närmast om hjärtat. Det torde vara rent funktionsmässigt ovillkorligt att det på det viset. Och en sån som Carin Jämtin till exempel, hon har ju vandrat runt i, så att säga,
de maktens högre korridorer, eller om man ska kalla det för det, i alla fall i marionetteaterns högre korridorer. Och ja, det är ju från det ena till det andra, och SIDA är ju en sån organisation som inte har haft någon bokföring i princip alls att tala om, och de har fått hur mycket prickningar som helst av Riksrevisionen genom åren, och hade inte ens bokföring från början, och det har knappt utrikesdepartementet heller såklart. Och det här används naturligtvis för olika kickbacks då, då. Det skickas som bidrag tillbaka. Och ja, till organisationer som i sin tur är kontrollerade av den som fattar beslut i eller respektive land då. Det är liksom en ganska simpel process, och det är inte särskilt sofistikerat gjort överhuvudtaget. När vi kommer vidare här då, så är det ju det som är den stora och övergripande frågan, det är ju det här med informationen. Och det är naturligtvis så att det är Ericsson Sverige och ABB som ligger i märket nu, helt enkelt. Det är så att Italien är så att säga lite mer benäget att stå på egna ben. Man vill ha kontroll på sin egen telekominfrastruktur. Av rätt så förklarliga skäl skulle man kunna säga, eller helt naturliga skäl. Och ja, det är väl ganska givet då att om man har haft då Ericsson där sedan, ja, i över 100 år, så är det väl inte så att de upplever att de har sådär jättebra kontroll på sitt eget telenät, kan man tänka sig. Men det är klart att det har ju fungerat så länge man har haft en så att säga statsledning som så att säga är personligen betjänt av har det på det viset. Så är det ju, enkelt är det också. Så att de här mutsammanhangen som Ericsson återkommande fastnar i, det är ju, det är bara vad det är så att säga. Det ligger inbyggt i systemet det också. Och möjligen är det sådana kärnvärden som Wallmark har tänkt sig att bevara. Och Wallmark svarar inte för övrigt på de här frågorna man ställer till honom om hur det kommer sig då att Ericsson har samägande med kinesiska staten i Panda Electronics, eller att då ABB, som har hand om stora delar av den kinesiska kraftförsörjningen, har sin data i Huaweis molnverksamhet eller deras serververksamhet i Kina. Det kanske inte är sådär jättelämpligt, och dessutom finns det alldeles säkert ett antal bakomliggande bolag som hållhakar för att, så att säga, se till att man inte blir utsparkad eller utspelad i de här sammanhangen. Det är nu enskild nyttomaximering som gäller som drivmotiv för Ericsson, helt säkert. Och ja, all den stund det kommer in spelare som tänker på det lite större än just Investors bästa, så kommer det bli någon form av konflikt. Nu har man koordinerat de här punkterna så att säga, där de här konflikterna uppstår, så de agerar samfällt för att gynna varandra. Då man ägnar sig åt så att säga, ja, strategiska synergieffekter då, man vänder på vad som Ericsson normalt, eller så att säga, Investor normalt sett pysslar med. Att plocka in först telefonerna, sen ta kraften och sen ta naturresursen, utvinningen då sådär. Här gör man tvärtom då, istället spelar åt andra hållet. Men man har ett antal länder då som så att säga har, ja, gått samman då för att se till att det här skiten tar slut då. Och det kan man väl säga sådär att det är, viruset är ju liksom lite signifikativt då på det sättet att man, som Donald Trump återkommande säger, att det är 184 länder, vilket är ganska precis lika många som Ericsson och då finns representerade. Det här viruset har så här spritt sig ganska rejält och under ganska lång tid också. Vi pratar alltså ett sekel alltså nu i det här. Och det här är utbrett naturligtvis, och våran så att säga kultur här i landet är ju att vi tror på staten och samhället. Och vad händer då om staten och samhället blir genomkorrumperat? Hur blir det då till slut? Det blir ju inte särskilt lyckat, och där står vi idag. Vi kan konstatera när det gäller tidningarna, så vill de inte riktigt släppa det här med Olof Palme och mordet på honom. Och det i sin tur, ja, man kan väl säga så här, det
innebär väl i princip att någon annan har informationen som kommer att lösa det här, och precis som vi har sagt, att den ligger hos utländska underrättelsetjänster, och så kommer det naturligtvis att bli. Det kommer att komma från utländska underrättelsetjänster vad det här egentligen handlar om för någonting, vem som ligger bakom vad. Men man kan säga så här att det är nog inte så många som springer och mördar landets statsminister utan att det är sanktionerat från de som bestämmer. Det är helt säkert. Och så mycket tror det var glasklart att det här är ingenting som någon har gjort på, ja, ensam. Det är bara så. Men det tror jag de flesta börjar förstå nu också. Och som sagt, corona är ju en konstig grej då i det här sammanhanget. Det handlar om att verka utan att synas. Också man kan hämta labb i Kina till exempel, och man kan ha samägande med kinesiska staten och så vidare, och det tycks inte göra någonting då. Coronan har ju dessutom den lilla effekten, tycks verka utan att synas på något vis, för när man obducerar då, ja, de här liken då, så hittar man inga tecken på virusinfektion i organen, som vi sa där. Det är ju liksom lite halv speciellt om vi säger som så då. Vi kan väl säga så här att när, ja, det är någon gång borde finnas anledning att misstänka, så är ju det nu alltså. Det här kan inte gå rätt till alltså. Men bara för att göra det här ännu mer alltså, tydligt eller målande eller klargörande, så konstaterar du att AstraZeneca av alla jävla bolag på hela jordklotet alltså får det här vaccinet, eller ska jag säga, ska tillverka det här vaccinet. Och det är ju liksom, det är ju helt otroligt helt enkelt. Det kan ju liksom inte hända bara. Det alltså, hur skulle det kunna bli så? Jag menar, det är ju inte så skitsvårt att se att det tillhör Investor. Och ligger det inte så här direkt på den första, den här market-kart-bilden på Investor som kärna då, så är det i alla fall bara ett lager bort med bolagen. Det är så det ju alltid. Det är ju de här optionerna och så att säga, hur man styr det här genom preferensaktier och så vidare. Det är inte så där, så att det här är några byfånar på det viset, det är det inte. Vi kan ju säga då att det här har, det är ju liksom hela systemet då i ett land, och det här handlar om alltid. Och då är det ju inte minst den kriminella delen som behövs då för att skaffa svarta pengar, för att det ska kunna finnas mutor och så vidare, och så pengar som inte syns och så vidare. Och alla har inte tillgång till offshorebolag och såna här grejer. Så det är en komponent som måste finnas med i den här ekvationen och så vidare. Men när man börjar gripa stora gripanden, alltså som stora ligor med stora förgreningar, och Europol är inblandat, då kan man vara rätt säker på att då har det hänt någonting. För att Interpol, det är ju som sagt vad vi beskriver det som, och det är som sagt, det är värt ett besök på Wikipedia-sidan helt enkelt för att, ja, se vilka som har varit chefer, och se, tar man meritlistan på dem då, hur det har gått för dem och vad de har pysslat med tidigare, så får man väl ganska snabbt klart för sig att det här är ju inte den typen av församling som man tror ska vara korgossar helt enkelt. Så kan man väl sammanfatta det i alla fall då. Och jag tror nog att de flesta kommer till den slutsatsen ganska omgående. Det finns en bra räcka nazister där så att säga, helt enkelt. Ja, det i USA så blir det ju inte särskilt snyggt, och det finns ju liksom ännu mer bevisning nu för att generalen Flynn, som måste hålla näbben stängd om det inte ska spåra ur fördjupa staten fullkomligt på sekunden bara. Det finns ännu mer bevisning nu på att han absolut inte hade något med Ryssland eller någonting annat att göra, och att det här är så att säga en riggad setup från underrättelsetjänsternas sida, och den går ända till topp med den förra presidenten Barack Obama och då Joe Biden. Det är bara som det är helt enkelt. Joe Biden och sin sida, han har att se fram emot en senatsutredning, och den här senatsutredningen handlar om Burisma då och hans son i Ukraina, där Sverige då för övrigt hade 3 särskilda ambassadörer för utveckling av demokrati- och ekonomifrågor. Och det är samma gamla vanliga gäng. Det var ju alltså Göran Persson, Herr Eliasson, Jan Eliasson då och Carl Bildt
Och Carl Bildt blev ju till och med föreslagen som premiärminister i Ukraina för att markera vilket inflytande som Investor faktiskt har med telekominfrastrukturen i Ukraina. Och det där kommer naturligtvis inte att komma undan att de här Swedbank och SCB finns insyltade i penningtvätthärvorna i Ukraina och Baltikum. Det gör minsann ingenting bättre. Investor finner nu för gott att inte överklaga beslutet om den här, det här vitet och böterna. Och ja, många utomlands börjar komma fram till att det finns en massa samband det här med ja, vetenskapen och underrättelsetjänsterna och så att säga den ekonomiska utvecklingen. De börjar förstå att det sitter samman, ja, så att säga, ur ett större perspektiv också. Och man har nu kommit fram på några amerikanska sidor till att det har att göra med den här, ja, till exempel då Reinhard Gehlen då, och ja, jag vet inte vad det står här uppe någonstans, men ja, om T-kontoret, jag visade upp det någon gång för länge sedan här. Och Reinhard Gehlen och vad som för sig gick upptakten till andra världskriget och så vidare. Och man kan väl säga att Reinhard Gehlen, han var ju ganska tidigt medveten om att han skulle inte vara med på det här beslutet. Så han förberedde liksom nästa steg redan innan. Och han var såklart bekant med en svensk. Och då ska man ju också veta att det finns den här Hambrobanken. Och Hambrobanken startade med Charles Hambro. Det var han som satt i Thulehuset då på Sveavägen. Alltså Skandiahuset som Thulebolaget, försäkringsbolaget, startades av Olof Palms farfar. Det var alltså han som finansierade Ghislaine Maxwells pappa Robert Maxwell. Och ja, det var ju så att säga utpressningsbusiness redan från början. Vi har gått igenom det här så många gånger nu, så jag föreslår igen att ta sökrutan på bloggen carlnorberg.se och ja, de här namnen eller så. Då sätter ni bara in det, så klickar ni så får ni upp en uppsjö med beskrivande artiklar vad det handlar om. Det finns beskrivet både kors och tvärs och in och ut och bak och fram. Så det är ingen risk att ni missar det, kort sagt. Så enkelt är det med den saken. Det är det här Charles Hambro, han fanns med i underrättelsetjänsterna han också. Och allt det här, det kokar liksom ihop, och Charles Hambro, han mutade även Heinrich Himmler för att det skulle vara amerikanska bolag, telebolag i Tyskland då. Och det var Hambrobanken som stod för den här betalningen, och den Hambrobanken startades bland annat av det som då var Enskilda banken, alltså Wallenberg. Och ja, som sagt, det var väl kanske inte riktigt klädsamt att stå med på det sättet. Det hade blivit övertydligt. Man var så att säga med redan ändå och satt med i varenda jävla kommenté efter första världskriget, inte minst då den här, ja, restaurationskommittén eller revolution, man skulle göra om det tyska banksystemet. Och det här sitter ihop så hårt så att det är, som är svårt då att förstå i det här, det är hur det har kunnat passera så länge utan att folk bara har lagt ihop det. För det är egentligen bara helt öppna uppgifter alltihopa. Det är lite knöligt att hitta dem, visst, så kan man väl säga. Men ja, som sagt, många, det ska jag säga glädjande så här, att det är väldigt många, eller bra många i alla fall, som har kommit på att den här The Art of Cloaking, alltså bulvanverksamhet som konstform, är en mycket bra bok skriven av Alders Wibe i, ja, det är två holländare, och jag tror det är Amsterdams universitet, jag vet inte, men jag har för mig att det är det i alla fall. Den är väldigt bra att läsa, då får man en jättebra bild hur det har gått till på 1900-talet och hur man har lyckats att verka utan att synas. Alltså det handlar om familjen Wallenberg och Investor. Och ja, med det i bagaget och ja, en dator, då bommar man inte ut sig. Statens offentliga utredningar 99:20 är naturligtvis också bra, och 2003:18 är det som också är bra. Det är bra, de finns ju öppna på nätet, så det är bara att titta i. Och ja,
det är kort sagt vad det är, och då, därifrån så skjuter man inte fel helt enkelt. Det är helt omöjligt alltså. Lägger man till muthärvor med Ericsson och så vidare, man har avlyssningshärvor och så vidare och så vidare och så vidare. Ja, då finns det kort sagt inget mer att säga, och ser man till dagens utveckling så förstår man precis vad det beror på och kan lätt se vad som ska komma då. Och ja, det är, man säger så nu också att förbindelserna mellan Ryssland och USA är de sämsta någonsin, i alla fall som det ser ut. Och det är väl det där som är lilla grejen här då, att i alla fall som det ser ut. Det är väl det som är själva poängen. Egentligen är det nog inte riktigt så, kan man säga. Eller det är helt säkert inte så. Men det måste så att säga spelas på det här viset. Det måste spelas baklänges för att det här ska kunna vecklas upp opinionsbildningsmässigt. För om det inte, man inte gjorde det, då skulle medierna klara av att ställa till revolution på dagen. Liksom. Det går inte. Det är en långsam process som måste växa organiskt. Och det gäller även här i Sverige. Det kommer inte komma en dag då allting bara är löst. Det är ett långt och hårt arbete framför oss. Och det kommer vi att klara av. Och det kommer gå så mycket lättare om ni, ja, delar och sprider den här typen av information, hjälper till att skriva eget om. Gör ni inte det, så som sagt, hjälp till att sprida den här typen av klipp. Se till att era vänner prenumererar på YouTube-kanalen till exempel, och stöd gärna på Swish och Patreon och så vidare. Vidare då så kan vi väl kanske lite elakt säga då att det här med dåliga vädret och sånt där skit, alltså det har man ju, man har ju kommit fram till nu, och då liksom hållit på med molnsådd och såna här grejer. Och ja, visst. Men man säger ju inte att man själv manipulerar vädret egentligen. Det är bara någonting som alla andra gör. Men visst då. Men det är inte den enda grejen. Så här, vi tog upp det på föreläsning i, om det var Västerås då redan. Tog väl kanske en tid ändå jag tagit upp det här. Men det här med dammarna, det är ju ett problem naturligtvis då. Att när Ryssland säger att de ska knyta sig hårdare till guldet för, så att säga, värdet på sin rubel, då går naturligtvis en dammjävel sönder där i Ryssland och lyckas med att översvämma den finaste och bästa guldgruvan som Ryssland har. Naturligtvis. Och sen får de dyka efter att så att säga bryta guld med snorkel där sen dess då. Och ja, det är väl sådär lite halvtråkigt kan man tycka. Och, men det får man ha klart för sig också. Girighet är vad den är. Och det har varit en drivkraft i det här landet som sagt sen åtminstone Stockholmsbyråkratins födelse och en bra bit innan dess. Så kan jag säga så här att Bo Jonsson Grip, han var nog hyfsat girig också. Det får vi nog utgå ifrån. Och då säger Steve Bannon så här i USA, för det här är ju liksom, det kopplar fram och tillbaka det här. Det är ju övergripande, det är internationell angelägenhet på det sättet att hålla på och tramsa ner i sandlådan om att invandrarna hit och dit, hoppas jag att snart de flesta vuxit ifrån det där. Och ser saker för vad det är ur det större geopolitiska perspektivet som faktiskt är vad som spelar någon roll. Och inte ens som vi slängde ut varenda människa med, som inte var blond, så skulle räntekostnaden bli bättre alltså. Inte en chans. Man kan säga så här att Steve Bannon, han säger så här att avhopparna från Wuhan-labbet samarbetar med underrättelsetjänsterna. Ja, det säger en hel del. Det innebär att om det nu är de samarbetar med underrättelsetjänsterna så där att ro på ingenting, så måste det ändå anses föreligga en risk på det här med forskning och underrättelsetjänster, som vi nämnde då så här, att de faktiskt har gjort det kanske redan tidigare. Och avhoppet beror på att det här håller på att spåra ur på något sätt. Och man får väl nästan vara lite sådär halv trög då, om man inte tänker sig då att jo, men om det här har för sig gått tidigare, de här forskarna egentligen har varit anknutna till underrättelsetjänster tidigare, och sen är det så att Investor eller Wallenberg kan skicka ner människor och hämta hemlig labbutrustning då i den hårt slutna kinesiska diktaturen. Och ja, det är ju någonstans här som det blir lite tokigt. Det verkar som att det finns ett mycket högre engagemang, infiltrerat engagemang i Kina, än vad vi får veta i våra medier. För där får vi inte veta något alls om att det är något sånt. För det är ju bara det.
Men det kommer att visa sig här nu att det är faktiskt rätt mycket mer än vad man tror. Och när vi tittar på till exempel de här grejerna som händer i Syrien, så ser vi nu att ja, ryssar och turkar som vägpatruller tillsammans och blir utsatta för bombattentat. Och det innebär att det finns åtminstone tre parter inblandade där nere då. Och ja, en ytterligare part, och vem kan det vara då då? Det så att säga, behöver vi kanske inte tala om, det är helt givet då så att säga. Det är, som är lite komiskt med det här med Wuhan-historien, det är ju det att två gånger har det varit så att först säger Robert O'Brien då så här att nej, de tänkte använda det här, de som ställde till det med Tjernobyl och gjorde en film på det sen, de tänkte använda den här Wuhan-historien på samma sätt. Nu är det ju inte så som att Robert O'Brien tror att det var kineser som ställde till Tjernobyl-historien. Alltså. Men man kan väl säga så här att Westinghouse ABB fick i alla fall börja leverera uran till Ukraina efter det då. Så inte bara Ericsson och avlyssningen i Ukraina, utan kraftförsörjningen är också kontrollerad i Ukraina sen lång tid tillbaka. Det är naturligtvis ingen slump att Steve Bannon säger samma sak då. Han tar också upp analogin med Ukraina och Tjernobyl. Och talar om att det är något gäng här som håller på och tänker göra. Ja, det här är lite samma sak helt enkelt. Det blir liksom en smitthärd här alltså. Och ja, noterar man det där så ser man det, och gör man det inte så ser man det ju inte. Men det är naturligtvis ingen slump att en nationell säkerhetsrådgivare och en sån strateg som Steve Bannon håller sig med samma analogi som argument i sin retorik då. Det kom väl naturligtvis inte som någon sådär sensationell överraskning att Iran säger att det är elektroniken som strular när det kom till nedskjutningen av det här ukrainska planet, som bestod naturligtvis hade fullt med ja, människor som hade om kärnforskning ombord då. Det är väl ingen sådär jättekonstig grej, och man kan väl tänka sig att det handlar väl rätt mycket om läktätning från den djupa statens sida, och att man kunde manipulera den iranska elektroniken. Det ska väl inte ses som någon sådär jättestor överraskning som sagt. Det är naturligtvis en dåligt fungerad radar naturligtvis, och så sen en trigger-happy operatör där och det. Ja, nej. Det där går helt enkelt inte hem alltså. Och när det gäller då, som jag alltid har sagt, att Israel kommer kollapsa, så är det så att säga helt klart. Nu tror till exempel inte ens ledarskribenterna på Haaretz på sagan om sionismen. Och de flesta kommer väl ihåg nu att det här är någon skapelse av de gamla ostinska kompanierna för att skaffa ett geostrategiskt lås på Afrika så att säga, för att begränsa de strategiska naturresursflödena. Och ja, även den delen kommer man att hantera nu här vad det lider, och det är väl inte så heller sådär skitmycket att diskutera om, att om inte annat så tappar Israel rätt mycket betydelse bara ur det perspektivet. Och efter ett tag så kommer det faktiskt att finnas då motsvarande Oman och Förenade Arabemirater där någonstans, och också så här tunnelförbindelse upp till Iran då. Och det kommer finnas samma sak i Nordvästafrika då, över till Spanien. Det kommer att finnas tunnel där också vad det lider, när det här så att säga reminiscenserna från de här ostindiska kompanierna är tillräckligt bortplockade. När den här Black Lives Matter då, som ska ta fokus från allt det här som sker, håller på nu, så ja, som sagt, vi här i Sverige talar vi inte gärna om vilka som var slaveriets fäder då, alltså det är, och vad heter han? Oj, nu står det Axel Rosenstierna. Ja, det talar man inte så gärna om då, och
Ja, det finns väl naturligtvis, för det är ju liksom hela det industrialismens fader och svenska byråkratins fader, så det finns ju ganska stor risk att det är faktiskt hela själen i det här landet då. Och det här mörker man ner då, för det, naturligtvis, och sen har inte mörkningarna behövt bli mindre, och sen har man hållit på vidare då, så det finns en del att ta upp nu, alltså det är helt säkert. Och omvärlden tänker alltså ta upp det här. Vi kan nämna det först som sist, att den här Oliver Karlsson, det som bildade kommunismen i, eller ungkommunismen i USA då, han kom från Gotland naturligtvis, och gammal fin Hansastad och så vidare, och ja, han pysslade alltså med kommunistisk infiltration i Hollywood, kort sagt. Men det här med kommunism var ju ingenting som någon av de här trodde på, eftersom den kommunistiska och ryska revolutionen var någonting som anstiftat precis som vanligt från samma håll då, och samma håll var naturligtvis de som betalade för Theodor Herzls framställning av sionismen då, så att säga. Och det här är Cecil Rhodes och gamla imperialister och så vidare och så vidare och så vidare. Det är inte så där jättedjupt och svårt egentligen om man tänker efter lite. Och det har gått så långt så, eller så att säga, den ryska utrikesministern Lavrov, han talar öppet om att de här uppgifterna om att det amerikanska plan eller NATOs plan som pysslar med drogtransitering, det måste utredas om det är så, om det verkligen är så. Och när han säger så, så kan man nästan utgå ifrån att han vet faktiskt att det är så. Och det kommer vi inte komma undan, eller kommer inte NATO komma undan. Och man kan säga att Investor sitter liksom hela tiden mitt i alla de här sakerna. Och det är ju väldigt konstigt. Vi kan ju liksom inte, alltså, undandra oss intrycket av att det någonstans så kommer det här att slå tillbaka. Det är ju bara så. Och det handlar ju inte så mycket om vi vill det eller inte, för det kommer att göra det. Och därför ska man kanske inte bli så förvånad över det här med att omvärlden tar den ställning de gör. Och naturligtvis när vi har såna här emissarier som Ann Linde, den utrikesminister Linda, alltså, som ska då föra Sveriges talan och så att säga, ge ett genmäle som skapar ett positivt intryck i omvärlden, då kan man nästan bli lite misstänksam. Varför skickar vi in där liksom? Vem fan känner sympati för det där? Och det här sensationella framträdet, alltså, det är väl ändå så, om man nu har då en sån hel kader med PR-strateger, hur i helvete kommer det sig att man lyckas få till det där framträdandet? Det är ju helt omöjligt. Det kan liksom inte hända. Man vet att Stefan Löfven är lätt att finta. Därför håller man han borta från, alltså, exponering i de här sammanhanget. Han är liksom en rätt så tafflig marionettdocka. Även om han är långt från dum i huvudet, så är han lätt att få ur balans. Men varför gör man så här då med Ann Linde? Som sagt, det kan vara så att det finns krafter som rör sig åt rätt håll även på insidan. Men när det gäller Ann Linde så är det inte någonting jag säger att det, så att säga, ja, att det är så eller inte är så. Det får också stå. Och det kommer att visa sig helt enkelt. När vi kommer vidare i det här nu, så finns det som sagt en senatsutredning mot Joe Biden, och dessutom finns den här Durhams utredning som man hoppas kommer fram innan valet, och det kommer naturligtvis att komma fram saker innan valet som gör att Joe Biden kommer få klara problem, och han kommer ju inte kunna stå upp och debattera i någon form av egentlig mening överhuvudtaget. Naturligtvis inte kommer han kommer inte kunna göra det, för det kommer ju handla om de här sakerna som kommer gå, men de spar man ju naturligtvis. Så han är ju liksom en tom påse som rör sig framåt så här och uppblåst. Någon väntar på att bli smälld bara, helt enkelt. Och sen börjar man ju då riva förtroendet för det svenska rättssystemet inifrån här också. Det är ju också väldigt konstigt där man talar om att en mamma har suttit häktad i 2 år på, ja, utan rättslig grund, va? Ja, och oskyldig då alltså. Och det här är ju lite halvlatcho. Och ja, man försöker väl då någonstans också, kan man säga så här, för det är så taffliga försök, så det är inte heller känns inte heller trovärdigt att det liksom är någon egentlig mening med någon, så att säga, större strategisk planering bakom.
när man gör de här utspelen då. Så kontantnalle försöker då att nu är ja, våra kontanter illa ute liksom och så vidare. Så där. Men det här med betalningsinfrastruktur och tala om att men det går ju inte liksom utan en betalningsinfrastruktur. Det finns inte, Riksbanken har inget kontosystem, har inte, alltså, det går inte att administrera utbetalningar till medborgarna överhuvudtaget utan att gå genom bankerna. Men det är ju ingenting som han har lust att ta upp. Och han har aldrig gjort det heller, så det är i alla fall bra med den saken. Och naturligtvis, det är väl så att de här pedofilhärvorna, de fyller ju som sagt några geostrategiska syften, men inga som har, inte några som har någon som helst så att säga, straffrättslig påföljd att göra. Där fyller de ingen funktion alls, alltså, utan det som de har som funktion, och det är ju till exempel det här med brittiska kungahuset, att det har blivit så att säga, möjligt för amerikanska skattemyndigheter att granska hur så att säga, ekonomin ser ut för familjen Windsor till exempel. Då kan man då granska de här olika brittiska skatteparadisen, och det är ju naturligtvis bra om man vill titta på vad CIA gör av sina narkotikapengar och HSBC, hur de så att säga, tvättar pengar hit eller dit. Och det här är ju alltså intimt förknippat när det gäller då speciellt offshorebankerna då och till exempel HSBC. För HSBC är ju då hårt kopplad till då Saudiarabien och Al-Jamamah-fonden. Då har det finansieringen av så att säga sunnisekteristisk extremism i den delen. Den finns också kopplad till det här. Och när man tittar på situationen i Mellanöstern, eller framförallt när man tittar i norra Afrika, Libyen där, så kan man väl säga så här, att det är liksom ett kort för mycket hela tiden i spelet. Och man vet att Haftar är från Tobruk där de stöds av Kreml. Men man vet ju samtidigt att i bakändan här så stöder då GNA då, så finns då Erdogan, men han är ju också stöd av Kreml, men de ska föreställa någon form av fiender, och då ropar Haftar helt plötsligt på hjälp från Egypten. Men Al-Sisi, han fick ju faktiskt köpa de här två hangarfartygen som inte Frankrike fick leverera till Ryssland, men ryssarna var jättepigga och snabba på att leverera ryska helikoptrar till de här hangarfartygen också. Hej vad det gick liksom. Och då kan man nästan säga så här, att chansen att det här inte låg inom ramen för en långsiktig planering ur ett vidare perspektiv än vad det såg ut att vara, den kan vi helt bortse ifrån. Det är klart att det gjorde. Helt säkert gjorde det. Så långt föreligger alltså planeringen, åtminstone som när det här hände. Det här är ju ett antal år sedan nu. Man har vetat hur det här ska bli, och man har spelat det som man måste spela det. Det går inte. Och Erdogan, som sagt, han kallar på hjälp på Assisi där, och ja, det blir ju ett kort för mycket där. Så, men jag ska säga, stalltipset får ju ändå vara att det handlar om Jemen i bakändan, därför de där är så att säga inte operativt dugliga till så mycket. De kan ge så att säga flygunderstöd med helikoptrar då, attackhelikoptrar, och ja, till markinsatser för etablering av markkontroll. Det är väl främst det är tänkt att göra, och det passar väl ganska bra då man så att säga har dem liggande i närheten av Röda havet och sen vidare ut genom Adenviken och upp då. Så det ligger väl påpassligt och bra, kan man tänka sig. Och man har ju vetat hela tiden att man måste ju så att säga, varför måste man då ha kontroll på Jemen? Jo, det för att just inte ska bli den här järnvägsförbindelsen mellan Oman eller Förenade Arabemiraten och iranska delen då. Ja, under sundet där då alltså. Och ja, Erdogan han kör ju på, och han är ju rätt rolig faktiskt, måste man ju säga så här. Han tycker naturligtvis att ja, vi måste medge att ja, Turkiet behöver ett land som Israel alltså. Ja, och så att säga, och det här låter ju helt galet också, och det är naturligtvis precis det är. Att Erdogan tänker nu att nu ska vi ta den här moskén också, eller den här kyrkan, och göra om till moské. Det tycker naturligtvis många som muslimer är ganska bra, och tycker kommer sympatisera. Men syftet med de här åtgärderna är nog mer att, så att säga, ena upp muslimerna för någon slags jävla sunnisekteristisk extremism. Det är det liksom inte tal om. Erdogan sitter ju alltså, har ju utökat samarbete med Iran samtidigt, precis som kineserna.
Och kineserna och Turkiet har också utökat samarbetet. Så det ser ut som det är ett kort för mycket, men det är ju liksom inte det är, utan det här är bara ett omspel. Ja, för att så att säga nå fram till det man ska nå fram till opinionsbildningsmässigt. Man måste få med folket för att så att säga ena den muslimska världen mer som den var innan då 1920-talet där omkring, när man lyckades splittra det här och göra då familjen Wahhab och familjen Saud till, ja, och skapa Saudiarabien då. Ja, det här är, ja, så att säga, också sådana saker som ni kan läsa om på karlnorberg.se och så vidare. Och ja, det är liksom bra att ha koll på det här nu för att förstå varför man gör som de gör. Det är därför han hela tiden återkommer till den här freden i Lausanne 1923. Och det här är ju, så att säga, och det i sin tur bygger då på Sykes-Picot från 1916 och Balfour-deklarationen från 17 då. Ja, och de här tillsammans då har ju skapat, ja, det som är roten till det onda, alltså situationen i Mellanöstern, en evig konfliktzon, och det har man annars gjort med flit, där har man härskat genom söndring hela vägen, och man har verkat utan synas, och det fanns Wallenberg på platsen då i Turkiet när man skrev freden i Lausanne för säkerhets skull då. Och ja, man kan väl säga att England tar sitt ansvar i det här nu och säger att ja, man varnar för massavbrott i telekominfrastruktur om man tar bort Huawei. Och ja, det är väl intressant kanske sådär, om man inte fattar så mycket, eller så, då är det väl inte så kanske intressant, men det blir ju lite mer intressant om man ser eller tänker efter. Jaha, men det tar 7 år alltså, säger man då, för nu har ju England sagt nej då. Det tar 7 år alltså att plocka bort det här på understädade former för att det ska bli något jävla kaos liksom. Ja, men hur lång tid skulle det ta att plocka bort Ericsson då, som har funnits i över 100 år? Det måste ta längre tid. Givet att de då inte har levt helt klanderfritt under hela tiden. Men de tycks ju inte göra det i alla länder i alla fall, så mycket kan vi säga. Så risken är väl att de inte kanske har gjort det hela tiden då. Och ja, vi tror väl nog att det här med styrningen av telekom och styrningen genom kraftförsörjning, det är någonting som kommer komma otroligt snabbt nu här, och det är ganska bra om man sätter sig in i det mer än vad folk i allmänhet har gjort. Därför att det är så att säga hela saken. Utan ström så blir det inte så mycket av det moderna samhället. Det är bara så. Och telekomstyrningen är ju ganska stor. När det gäller till exempel att göra betalningar eller var det än vara månde. Och ja, man kan väl säga lite sådär fräckt, och kan man väl säga att när det gäller den här kraftförsörjningsdelen så är det ju svårt att undandra sig intrycket att det har spelat en viss roll trots allt att ABB har haft folk i de kinesiska regionstyrelserna sedan en halv evighet tillbaka. Och det kan man väl kanske tycka är lite konstigt att ingen tar upp överhuvudtaget. Det är väl inte sådär helt, alltså, komma här och snacka om att Huawei spionerar när företag, våra egna företag har då, så att säga, stora representationer i regionstyrelserna för land, de politiska regionstyrelserna. Det är ju jättekonstigt. Men det kanske inte spelar någon roll då. Men det är ju, det fattar ju vem som helst att det gör det naturligtvis, och vi kommer ju naturligtvis att se konsekvenserna av det, att de har det. Och det är ju naturligtvis när nu, ja, Storbritannien förbjuder Huawei, så innebär ju det att, ja, då kommer ju någon frågan sig naturligtvis, men hur fan kommer det sig då att Ericsson sitter här med ett samägande med kinesiska staten? Hur fan ser det ut egentligen? Det ser väl konstigt ut? Det kan det väl inte vara? Och sen visar det sig att Ericsson ingår i Investor, och Investor har ett företag som heter ABB, och ABB i sin tur så har suttit i regionstyrelserna överallt.
Och ABB har hand om den kinesiska kraftförsörjningen till jättestor del. Men det ser väl inte exakt jätteseriöst ut. Det tycker inte jag i alla fall. Det ser jättedåligt ut helt enkelt. Och vi kan nog inte ens drömma om hur dålig stämning det är på Arsenalsgatan i de här lägena. Alltså. Det är The Art of Cloaking som sagt. Och nu är det slut med den sagan. Den har varit alldeles så länge som den är. Och ja, nu blir det vad det blir kort sagt. Och lite halvroligt kan man väl kanske säga då. Det finns en ganska lustig skrivning någonstans i det här. Och det är väl så att man använder uttrycket att det här kan verka gynnsamt för Ericsson. Att de blir ensam marknad, monopolsituationer alltså. Det kan verka gynnsamt. Ja, det skulle kunna göra det kanske, men det handlar väl i så fall om att då ska väl alla de andra länderna som har investerat i tunga som Italien också då naturligtvis, och Ryssland och Kina där Ericsson finns kvar och USA och så vidare. Då skulle de acceptera och lämna ifrån sig nycklarna till sitt eget centrala nervsystem till Arsenalsgatan 8. Tillåt med småliga. Ja, det kommer inte att hända helt enkelt. Det finns ingen möjlighet. Så kommer det inte att bli. Det är alldeles som många kan ju vilja att det blir så. Wallmark och de kanske vill det. Men det kommer inte att bli så helt enkelt. Det är som vanligt, det är pengarna. Det är ekonomin. Och tramset med här hemma då att med hur vi ska bete oss och förhålla oss till skulder och så vidare. Det är helt bottenlöst dumt. Och värderingsmässigt, moraliskt så ja, vi kommer få omvärdera helt enkelt. Det här var inte vad vi trodde en gång helt enkelt som befolkning. När det här kommer fram, och det är ju som sagt, jag har sagt 1000 gånger minst, att det här kommer ju slå in över oss här i det här landet, och naturligtvis vi kan livligt föreställa oss att det kommer att räcka när, så att säga, ja, den här senator Johnsons utredning mot Biden då, eller Burisma i Ukraina, kommer upp för chansen att de här avlyssningarna skulle komma upp, och då kommer det komma fram vilket telekombolag det är som är inblandat där nere till exempel. Och när det gäller de här energibolagen så finns ju kärnkraften nära till hands, om man uttrycker det som så. Då finns Westinghouse ABB också nära till hands. Så alltså, det spelar egentligen inte så jättestor roll just nu, liksom, vilket någonstans kommer det här att slå in. Det är helt säkert alltså. Och någonstans kommer det dessutom alldeles snart att börja komma in uppgifter då. Det kan gälla till exempel handlingarna från Sankt Petersburg då, med att när Stalin säger att de här, vi släpper inte dokumenten på Raoul Wallenberg, för de ska vi använda, ja, för utpressning då, mot dem som samarbetade med nazisterna, de svenskar som samarbetade med nazisterna sedan långt före 1938. Och där kan man ju säga så här, att det handlar ju som vanligt inte om några jävla småhandlare, och det handlar som vanligt om samma människor som utgör ett fåtal svenskar som på ett brutalt sätt lägger sig i, eller brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter. Det är nämligen samma jävla entitet fortfarande. Och det här är liksom ingenting som omvärlden, alltså det finns folk, underrättelsetjänstmänniskor som jobbar hela dagarna med det här. Varje dag, hela veckan liksom, eller dygnet runt nästan. De har inte missat det här. Det är inte ens nära ens. Och det är naturligtvis hela tiden så här svängningar, omspel, som det här kortet när det gäller Libyen. Det finns ett kort för mycket som inte, vad är det för någonting? Det blev det över. Nej, det är inte så, utan det kommer komma och passa i något som kommer senare. Och det är naturligtvis samma sak med den här Weissman då, som har då publicerat någon bok då. Det är en av Müllers gubbar, det här, hans pitbull, sa man. Det här pitbull, det sa man på Fox så fort. Man kunde nämligen inte säga Weissman utan att tala om att det var en pitbull. Och det skulle vara något negativt här. Och till slut så börjar man tycka då att men det här är ju konstigt, vad ett jävla tjat liksom. Det händer ju ingenting liksom.
Han är bara elak och dum och dålig. Liksom. Vad har han gjort då? Eller vad tänker han göra? Och det blev ingenting av det överhuvudtaget. Och när det inte blev någonting av det, då måste man tänka efter. Så här, vad har han gjort egentligen då? Ja, så. Och nu kommer naturligtvis han att säga ut vad som hände i Müller-utredningen. Och där ingick ju då en och annan lökjävel. Ja, och sen tar man lite omslagspapper på det och säger, och så kommer vi tala om, kommer han tala om hur ja, Donald Trump och de bara gjorde det här för de var maktgalna och så vidare. Sånt där, något typiskt som inte går att belägga och helt taget ur luften och bara larvigt. Så går det ju till då. Och det är ju inte alls otroligt att återigen då, de här jävla underrättelsetjänsthistorierna med avlyssningarna och FISA-grejerna, det är ju som sagt, man byter ju hela tiden. Det går ju ut på att man använder andra länders underrättelsetjänster för att lyssna på den egna befolkningen. Det kan man ju så att säga inte, det behöver man ju inte begära tillstånd, då kan man inte skydda sig mot heller. Och om det är man själv som ska stå för kontraspionage då, så säger att se till att det inte händer, men vill ha beställt det, så ja, då blir det ju som det blir liksom. Och det blir ju jättesvårt att bevisa, om man säger som så. Att det var så det gick till. Det finns ju liksom ingen ända att börja i för utredningarna i det här fallet. Vi beställer en avlyssning av vår befolkning där borta. Ja. Vi lär ju inte ringa och spela in samtalet om vi säger som så. Nej. Och vi lär inte stoppa avlyssningen när den kommer. Som vi vet att den kommer. Så är det. Och så funkar det naturligtvis. Och ja, vi kan väl lätt säga att Michael Flynn, han visste ju om allt det här och de måste få stopp på honom helt enkelt, och det gick inte så bra med den saken. Vi står där vi står just nu, och det är en lite sådär halvmärklig situation där med 5G. Vi säger inte att det är det ena eller det andra, men vi tycker definitivt att det är värt att utreda hälso- och miljö aspekterna på de här systemen lite mer än vad man tidigare har gjort. Det verkar vara mycket tveksamt, och utredningar då, i den mån de är gjorda, är alltså som vanligt finansierade av någon som är part i målet, och så kan det naturligtvis inte gå till överhuvudtaget. När Huawei fick så att säga kalla handen då avgick ledningen då i London direkt. Och naturligtvis är Huawei inte rensat på något sätt från djupa staten-entiteter, utan sitter ju, så att säga, har lika mycket förgiftning i sig som alla andra haft, och möjligtvis har rensat lite bättre på sina håll. Men i alla fall spelat inuti också, det är helt säkert. Och jublet är väl inte så där superhögt då på Arsenalsgatan i och med den där avgången då. Här hemma småhandlar vi lite mer runt gränserna, naturligtvis försöker piska upp stämningen mot finnarna. Av någon anledning som, ja, naturligtvis är polarisering. Men, ja, det är svårt att se att det liksom ska leda någonting till. Det verkar mest infantilt faktiskt. Och Jeff Sessions var alltså han som var justitieminister från början, och han satte igång de här utredningarna med Durham och så vidare. Det var gjort redan då. Det här har hållit på länge. Och det har verkat i det tysta, det också. Och det är naturligtvis så det måste gå till när man ska bekämpa den här typen av entiteter. Och man försöker väl skrämmas lite då från amerikansk sida, så man godkänner avrättningar igen också. Det är väl lite sådär halvspeciellt kan man tycka, men egennytta är av den arten att den är inte särskilt offervillig för någon annan. Så på de människor som det ska ha effekt, har en viss effekt på helt enkelt. De är tillräckligt rädda om sig själva helt enkelt. De tänker inte offra sig med någon annan för det större goda i alla fall. Och då är det inte mycket mening med att inte leva, om man säger som så, tycker de. Det är naturligtvis så att få infångade i skubbar i Syrien talar om att de är utbildade av CIA. Det här är sånt som har skett i Jordanien, det har skett med hjälp av familjen Khashoggi, det har skett med hjälp av familjen Hariri och respektive familjs olika kontakter inom vapenindustrin och vapenhandeln. Så har det också varit, kronprinsessan har varit på besök och så vidare, och det är kanske så att kronprinsessan firar sin födelsedag ensam av en anledning.
Och den anledningen kan mycket väl vara att hon har varit och rest lite för mycket. Och det passar sig inte att brunsmeta mer än vad det nödvändigtvis måste vara då. Som sagt. Och det här med 5G och det här med Ericsson, det är alltså någonting som kommer påverka oss alla väldigt, väldigt mycket. Och det kommer att ske nu. Och ja, det är som sagt, det är lite märkligt trots allt att fast hela världen står och skränar om det, så står det inte en rad i svenska medier om det. De tar upp det som absolut måste tas upp. Och inte ens när Mike Pence, som är vicepresident i USA, står och skojar till det och säger liksom att nu måste hela världen enas och jobba tillsammans i det här. Men det skriver svenska medier ingenting om. Men om det var Ericsson som skulle få monopol, varför skriver de sån konstig sak som att det kan bli positivt? Sen ska man se deras försvar säga också att det har till och med gått så långt så justitieministern föreslog att man skulle köpa en stor del av Ericsson. Ja, nåja, det kommer att bli så i alla fall att Ericsson kommer huggas upp. Om de sen får betalt för att bli av med det här eller inte, det återstår väl att se. Men man kan väl tänka sig så här att det finns rätt många dåligheter som håller på att förberedas för sin rättsliga påföljd i respektive land i de här sammanhangen. Och det kommer nog inte att höja ersättningen för Ericsson i det landet då till Investor. Det har jag svårt att tro faktiskt. Och ja, Investor blir antingen jordens härskare eller också blir de ju inte det, helt enkelt. Det är vad som återstår i den delen. Och ja, Rothschild och Illuminati och rymdödler och alla de andra, de är som sagt inte riktigt med i matchen. Helt enkelt. Inte satanister. Jo. Man kan säga så här att de här förloppen och de här händelserna som vi beskriver, de fungerar rätt bra utan religion och satanism och Rothschild och rymdödler och religioner och de här grejerna. Man kan omvänt säga så här att ingen av de sakerna fungerar särskilt bra utan kraftförsörjning och telekominfrastruktur i det moderna samhället. Det går lite smått med det då, helt enkelt. Så man ska nog försöka ta en lite nyktrare syn på de här grejerna än vad många är benägna att ha. Faktiskt. Det är alltid trevligt med såna här mystiska förklaringar som ingen egentligen har svaret på. För så att säga att dölja sina egna tillkortakommanden i de logiska resonemangen. Det kan man väl säga så här. Det är en ganska så kraftig svaghet, vill jag väl påstå. Och ja, det kan väl vara så att de åtgärden som Boris Johnson genomför här nu då. Det är väl så med honom att, precis som jag sa, jag såg de här Sykes-Picot, Balfour-deklarationen och Fredrik Lausanne och de här grejerna. Det kan ju vara så att han pratar både grekiska och turkiska flytande till exempel. Det skulle kunna vara så. Och det skulle kunna vara så att han begriper varför så att säga, imperialistiska intressena gjorde den här manövern med Saudiarabien och skapandet av så att säga sunnisekteristisk extremism för polarisering inom den muslimska världen. Det skulle kunna vara så faktiskt. Och jag skulle säga så här, det är en otroligt liten chans att det är på något annat sätt än att han faktiskt förstår det här bättre än vad väldigt, väldigt många människor på den här planeten gör. Och det är Erdogan, han är rolig med sina årtal här då och han vill göra gällande att det här historiskt misstag skapat 1934. Och så kan ni fundera lite nu på det här. Alltså det här, han säger att de var på månen redan 1615. Alltså han är ju rolig, eller hur, det dog exakt 2134 terrorister. Alltså han håller på att ställa till. Så det är då 1934 som är
så att säga själva rebusen från Erdogans sida idag, skulle man kunna säga. Hillary Clinton vet jag inte egentligen om hon har så mycket med saken att göra. Det är inte så att hon är död, som många håller på och säger. Så är helt osannolikt, helt enkelt. Och det blir låg politisk trovärdighet att bete sig på det viset. Och, ja, som sagt, i verkligheten så gäller det inte de här satanismerna och de här sakerna, för de klarar sig inte utan telekominfrastrukturen och kraftförsörjningen. Det går inte alls bra, helt enkelt. Och ja, medan de här religiösa läkarna och det här går att klara sig utan dem, helt enkelt, i det moderna samhället. Sekulära samhället kan faktiskt existera. Men Hillary Clinton är naturligtvis ut och sjunger för sitt väl, helt enkelt. Men det kommer naturligtvis inte alls att fungera. Det kommer skita sig big time för hennes del. Och som sagt, men det är väl liksom ingen större finess med att göra. Hon kommer ju åka på massa saker. Men ja, den geopolitiska signifikansen hon har nu, den är noll och ingenting, helt enkelt. Hon kommer bli tagen av sitt eget rättssystem. Så enkelt är det med den saken. Det svenska rättssystemet är naturligtvis en lite annan femma, men vi återkommer till det här. Det blir långt det här idag, så. Ja, och man har kommit på då från lustigkurrehåll, eller möjligen har kommit från den djupa statens håll, att börja man plocka ner staty Margaret Sanger då, som är då liksom nians skitstövel. Det finns ju ett antal skitstövlar på statyer runt om i världen också, naturligtvis. Och ja, hur skulle reaktionen bli då? Man kan ju omedelbart säga så här, att då skulle det definitivt bli polariseringsbråk. Då skulle en del försvara Margaret Sanger med knivar och yxor och så vidare. Så där. Och det har gått långt. Man säger i Sputnik idag, att, eller igår, att de här sju planen som är trillat ner de här sista månaderna, det är märkligt, för det är ju jättelänge sedan som det var riktiga fiender som har tagit ner något. Faktiskt var riktiga fiender som plockade ner något amerikanskt plan då. Och ja, det får man läsa som man har förstånd till, kort sagt. Det är väl en fin antydan om att det har plockats ner plan på andra sätt också då. Och Spanien skickar hit en hög, fin människa för att tala allvar. Nej, det gör de inte. Spanien skickar hit sin högste potentat för att be om pengar. Ja, det känns ungefär som vem fan är det som bestämmer egentligen. Det tycks inte vara Spanien eller Sverige i alla fall. Men i den mån någon trodde det, så är det ju inte så. Och för den som absolut inte fattar det här, så kan man skriva då Spain Eriksson. Och sen får man klart för sig vem som gjorde det. Och eller för en riksdaler Frank, eller för en riksdaler Frank och sätter vår regim en. Nej, för en riksdaler Bank och sätter vår regim en Franco. Så det var Karl Gerhard på 30-talet alltså. Ja, och ja, eller om det var 40-talet det. Det var rätt länge sedan sådär. Det har man fattat förr, om man säger så, vem fan det är som bestämmer. Så. Och det här kokar ihop naturligtvis. Där hon är lite som Ygeman, den här Priti Patel, som var brittisk utrikesminister, som fick då sparken eftersom de hade en massa hemliga möten med Netanyahu. Och det där gick inte för sig. Och det vart för öppet och så vidare. Och så vidare. Men nu är hon tillbaka som inrikesminister då. Så det är lite som Ygeman då. Sådär. Det, ja. Som sagt, och vi förlåter den aldrig som Margot. Nej. Så. Och när ligger vad i tiden? Olika parallella perspektiv. Kolla när sekvenserna kommer. Vad händer och varför? Det är bara det hela tiden faktiskt. Och ja, det är väl lite så här halv lacho, som sagt. Prinsessan, amerikanska prinsessan där, och han Harry då, Duke Harry, numera prins Harry en gång i tiden, får bli påslagna, eller så att säga, bli påhoppade av brittiska militärer då, kända brittiska militärer, för att de går emot kungahusen. Och som vi sa då, det, ja, de är vägen in för amerikanska skattemyndigheter, och de har fått ett erbjudande som inte har gått att motstå naturligtvis, när de gör alla de här manövrerna med rör sig hit och dit. Och sen har vi väl ungefär då det svenska rättssystemet kvar, och då är Ruth Bader Ginsburg intagen på sjukhus för, ja, vad det nu var, feber och influensa då. Och, ja,
Frågan är väl med Ruth Bader Ginsburg om hon överhuvudtaget, så att säga, var levande. Det är väl närmast det som är frågan. Och ja, om den feministiska förgrundsgestalten Ruth Bader Ginsburg, Sverige, ett land som präglat hela hennes karriär, enligt DN. Det går inte att överskatta betydelsen av den tid som hon tillbringade i Sverige, säger författaren Jane Charron, The Heart, till tidningen. Och ja, hon är ju faktiskt hedersdoktor vid Lunds universitet. Hon går omkring med doktorsringen på sig dessutom, enligt uppgift då. Hon har skrivit böcker om den svenska rättegångsbalken. Det är det svenska rättssystem det handlar om, som Robert O'Brien säger. Han som talar om radioaktiva, eller vad säger man, Tjernobyl som ett exempel, som man skulle göra en film om. Det finns en gemensam nämnare i allt det här. Och den här gemensamma nämnaren håller på att komma upp i ljuset av verkligheten. Vi har en spännande tid framåt. Det kan vi vara helt säkra på faktiskt. Det finns ingen möjlighet att det här kommer att hålla. Amerikanska militärer ställer nu krav på att serververksamheten måste kontrolleras av dem själva. Den kan inte ligga och slaska i något moln någonstans. Eller så att säga, kanske till och med stå på något annat lands territorium. Det verkar ju rent av korkat liksom. Ja. Kommer här att snacka om att det är avlyssning av Huawei liksom? Nej, det går nog inte. Det kommer inte funka. Och ja, vi har en del att stå i. Och det här kan bara gå bra om vi hjälper till allihopa. Och vi leder varandra i upplysning till vidare ledning och upplysning. Och med det så finns det väl bara gamla vanliga att tillägga. Tack för att ni gör det ni gör och att det här går så bra. Och det är fantastiskt helt enkelt. Och stöd gärna på Swish och Patreon. Och följ karlnorberg.se. Och som sagt, det är viktigt att ni ser till att det blir fler prenumeranter på, eller att antalet prenumeranter på YouTube-kanalen växer. Hjälp till så kör vi på och sen syns vi i övermorgon.